Ja, det är den 26 januari. Och man kan väl inte direkt säga att det är svampsäsongen. Men jag är ute och kollar lite grann. Dubbelkollar hur bra kantarellappen märker ut svampställen eller kantarellområden. Och jag befinner mig idag lite väster om Hindås blir det väl. Och har gått igenom ett område här. Och det ser väldigt bra ut. Fantastiskt bra terräng. Lagom stor skog. Lite öppna områden. Med lite inslag av björk. Dominerande är väl gran. Finns väl en och annan tall också. Och bättre än så här blir det nog inte när det gäller svampterräng. Nu har jag gått igenom ett område här som jag har klassificerat som lite lättare terräng. Och det tycker jag verkar stämma. Det blir inte så mycket lättare så här än när man ska ut och plocka gula kantareller. Ja, jag har gått ut i det första området nu. På väg in i nästa område här på kartan. Det första området var fantastiskt bra terräng utmarkerad. Och just nu så passerar vi ett område jag inte skulle bry kymra mig så där jättemycket om att plocka svamp i. Lite mer sån här trollskog med höga granar, gröna mosskullar. Men här är väldigt sällan att man hittar gula kantareller. Ja, nu är vi inne i kantarellområde 2. Och det här är utmarkerat som lite tuffare terräng. Ja, det kan jag kanske hålla med om. Det är lite snårigare, lite stökigare att gå i. Men ser det bra ut då? Ja, det här är ju definitivt väldigt bra kantarellmark. Nu är dagens tur slut. Kom precis ut ur sista svampområdet för idag. Det var samma som jag började i, fast kom in lite på den. Från ett annat håll. Det såg bra ut. Den vägen gick på slutet också. Går jag nu rätt här så ska jag nog kunna ansluta till vildmarksleden här om några hundra meter här. Det är bara att tänka i sol idag så det är lätt att orientera. Jag ska gå rakt söderut härifrån. Solen håller på att gå ner. Så där, ja, där fick vi med en älg också på filmen. Det är trevligt. Två älgar till och med. Ja, såna här skogsälgar behöver man ju aldrig vara rädd för. De är oftast väldigt försiktiga. Den går snällt iväg. Så vi ser om vi kan få lite mer bilder på den. Där är den. Ja. Var det så bra älgar? Vart tog den vägen? Där står det.